Man kan veta det till exempel genom att mensen blir oregelbunden eller att man bör hoppa över mensen. Man kan få besvär med svettningar. Och så menar jag inte liksom lite småsvett, utan det kan verkligen kännas svettigt så att det rinner. Vallningar, alltså att man får såna värmeflushar som är liksom som att det kokar inombords, man får man inte ut den här hettan. Det är en vanlig, ett vanligt symptom på klimakteriet. Sover oroligt. Man kanske får känslor av faktiskt meningslöshet eller att man känner sig ganska låg. Hjärtklappning, ledbesvär. Så det är ganska mycket olika saker som händer i kroppen när man kommer i klimakteriet. Som vårdpersonal då i det läget, vilken ålder är kvinnan i? Vilka besvär finns, om det finns några besvär? Och om den här personen då berättar om de här typiska klimakteriebesvären som vi ju har pratat om, då vet man att man är i klimakteriet. Det är liksom inte någon, det förstår man. Och då kan man välja till exempel att sätta in behandling. Och det är liksom på symptom och besvär som man behandlar klimakteriebesvär. Det är så är det. Mm. Och många vill ju ta en sån här test. Ja. Eller, hur ser vården på det? Eller hur brukar man göra med sånt? Alltså testet, man tar ju liksom inga tester. Utan tester, hormontester görs ju om man har någonting som är utöver det som är. Alltså om man tänker att det är en sjukdom eller någonting som är. Ni vet, om man får symptom på klimakteriet kanske när man är i 30-årsåldern eller 35-årsåldern eller alltså alldeles för tidigt, ja, men då behöver man tänka på ett helt annat sätt. Det här är ju inte klimakterierelaterade besvär, det här är någonting annat. Men är det liksom en kvinna i 50-årsåldern som uppvisar klimakteriebesvär, det är klimakteriet. Då behöver man inte ta några prover. Ja, men menopaustest är ju ett självtest som man tar hemma. Man kissar på en sticka och får resultat inom 3 minuter. Och vad är det man testar? Ja, man testar en hormon, det follikelstimulerande hormonet FSH. Så tittar man på om den är över 25 internationella enheter. Det är bara liksom ett värde, det här 25 internationella enheter. Då får man ett positivt svar. Men man behöver ta testet 2 gånger minst. För att se att man har fått det här värdet fler gånger än en. För att det här FSH-värdet, det varierar väldigt mycket. När man är i fertil ålder och menstruerar så ligger det oftast runt 20 internationella enheter. Det är liksom oftast en peak av ägglossningen, så har man den peaken. Men sen när under liksom menopausperioden eller klimakterieperioden så börjar den här FSH-nivån variera väldigt kraftigt. Det kan gå från 20 till 80 internationella enheter. Mm. Och ja, fluktuera väldigt, väldigt mycket. Tills det lägger sig på en stabil högre nivå på ungefär 25 internationella enheter. Mm. Men vi har ju också tagit fram det här självskattningstestet som jag har nämnt nu några gånger. Och självskattningstestet är ett komplement till det här hemtestet. Så att vi rekommenderar att man gör både och. Man tar hemmatestet och ser liksom resultatet. Och sen så kompletterar man med det här självskattningstestet för att se, ja, men vad har jag för generell symptombild? Var ungefär kan jag befinna mig i klimakteriet? Är jag liksom i början eller i mitten eller i slutet?